Det är Ego. Det är Sneglen som är här nu. Till er idag så fant jag flera som kröp runt. Men nu är det som sagt mitt på dagen och de håller sig i ro. Det borde för så vidt människor göra. Men jag måste alltså ut på snegleljakt. Detta är en ung karakolös art. Karakolös sagemann tror jag. Jag har det hemma. Och det är väldigt gøy att se det. Detta är då rätt utanför byen. Här går trapporna ner från hotellet. Ett stort hotell som ligger ovanför byen. Så går trapporna ner till byen. Och där som hästdrosjen kommer från nu. Det är huvudgata. Så det är inte, alltså det är omtrent mitt I byen. Ja. Och längs vägen som man nå kan ta, hvis man inte orkar droppa ner, så går vägen upp till hotellet där. Och längs den så finns det också massa snegler. I morgon ska jag på en exkursion för att se de berömda polymitasneglarna. Man ser fortsatt att alltså man ser fortsatt tänk på den orkan som rammade Baracoa I fjol höst som gjorde att jag var osäker på om det var möjligt att resa hit alltså om det fanns något ställe att bo som hade tak och sånt. Så delar av Baracoa är en enda stor byggeplats. Noen steder har de reparert mye, andre steder det fortsatt mye igjen og jeg. Men det nydelig her, veldig fuktig, men ja, fantastisk. Det for eksempel et fint sneglested. Her det kalksteinsfjell som stikker opp, med bregner og en vegetasjon på. Og så har vi noen trestubber fra et nedhugget tre. Mye skygge, kalk, vegetasjon, altså mat. Her fant jeg masse snegler I stedet, like etter at det hadde regnet. Men nå har alle gjemt seg. Her en av de små svarte som åpenbart spiser på noe lav.